Jag träffar ensam. Heter ni flera dagar? Var det skönt i början? Hon ställde liksom inga krav. Jag kunde bara vara, gå på stan och driva. Jag kunde sjunga för mig själv. Ingen brydde sig. Jag träffar ensam. Heta på en lång promenad. Var det skönt i början? Hon ställde liksom inga krav. Jag kunde ta min tid och vet av allt. Det var som att prata med sig själv. Ingen brydde sig. Det var så skönt i början att få vara ensam. Jag träffar hem. Men då tränar